välkommen till Ormstad pingstförsamling. Vår längtan är utifrån Guds kärlek. Vill vi växa? Passion för Jesus. Bjuda in andra. På vägen närmare honom. Tack för den applåden. Jag tror att det kändes skönt hos killarna här. Det var vårt första stycke. Ikväll höll jag på att säga, idag på förmiddagen. Och det handlar om stjärnan. It was a starry night.
Det var en stjärnbeströdd, en stjärnklar natt. Och som ni alla förstår så handlar det ju om stjärnan som de vise männen följde. Och då kommer vi automatiskt in på nästa. Som inte har egentligen ett enda dugg med det att göra. För den, många känner igen den från julafton. Kalankas jul. Bengt Feldreich sjunger "Ser du stjärnan i det blå?" De vise männen såg stjärnan i det blå och följde den. Och så småningom kommer vi till fortsättningen på vårt nästa stycke. Men nu blir det "When you wish upon a star". Med de tonerna vill jag hälsa välkomna Vättebrass som redan har presenterat sig och till dig som har kommit för att fira gudstjänst här idag. Välkommen hit. Är du med på webben så är du lika välkommen. Vi ska få lyssna till Fredrik Martinsson som är här och predikar för oss idag. Välkommen. Och vi får också hjälp med pianospelande här utav Birgitta Friberg som ska leda oss i sång. Glädjelandet är här, ni är också välkomna. Ni ska ju strax gå till eran gudstjänst eller vad det var. Jag hörde att det skulle vara tårtfest idag. Låter ju som att vi alla ville följa med. Och så vill jag också passa på att tacka för det fina julspelet vi fick från er förra söndagen. Tack ska ni ha. Och ha en fin gudstjänst där nere när ni har kommit ner till ert. Vi hade också annonserat nattvard idag, men vi har skjutit på den till nästa söndag av olika skäl. Så det blir nästa söndag istället. Jag som ska försöka ta er igenom det här, jag heter Carl-Göran Johansson. Och nu ska jag ta er med till ett par bibelställen och vi börjar med att läsa ifrån Lukas kapitel 1 och vers 67. Det handlar om du kan din bibel så vet du vad det handlar om. Det är
Zacharias som var far till Johannes döparen. Vi vet att han gjorde tjänst i templet och gick in för att tända ljusstaken där. Och fick en uppenbarelse av en ängel att han och hans fru som var gamla skulle få en son. Och han tvivlade lite och då blev han stum och kom ut ur templet och kunde inte tala. Och han talade inte förrän Johannes döparen var född. Och det var när Johannes bars fram i templet. Och då brister han ut i lovsång och profetia. Och vi läser så här. Men hans far Zacharias blev fylld av den helige ande och profeterade. Lovprisa Herren, Israels Gud, för han kommer till sitt folk och befriar det. Från sin tjänare Davids kungliga släkt sänder han oss en mäktig frälsare. Alldeles som han har lovat genom sina heliga profeter för länge sedan. En som kan rädda oss från våra fiender, ja, från alla som hatar oss. Han har varit barmhärtig mot våra förfäder och kommer också ihåg sitt heliga löfte till Abraham. Att vi ska bli befriade från våra fiender och få tjäna Gud utan rädsla. Vi ska få vara heliga och rättfärdiga inför honom för evigt. Och du, min lille son, du ska kallas den store Gudens profet. För du ska bana väg för Messias. Du ska visa hans folk vägen till frälsning genom syndernas förlåtelse. Allt detta ska ske på grund av Guds kärleksfulla omsorg om oss. Han ska komma ner till oss från höjden och bli ett ljus för alla som lever i mörkret och dödsfruktan och leda oss på fridens väg. Det är både en profetia över Johannes och över Jesus som ska komma. Vi lever ju i advent och vi väntar på och vi förbereder oss inför julen som snart är här. Och vi minns hur Jesus kom hit. Han föddes som människa. Vi ska också leva i ett annat slags advent. Vi ska vänta att han ska komma tillbaka. För det läser vi om i Bibeln. Att en gång så kommer han tillbaka hit till vår jord. Och det är egentligen det som vi egentligen skulle sätta fokus på. Mer än på att han föddes en gång. Det står här också, och det kan vara lite av en profetia över församlingen, det Johannes får i uppdrag här i den här profetian, att bana väg för Herren och att vis leda folk till frälsning genom syndernas förlåtelse. Inte för vad vi kan, men för vad Jesus har gjort. Men det är vår uppgift, precis som det var Johannes. Att ha fokus, att få människor att sätta fokus på vem Jesus är. Och vad han kan göra. Och jag läser också ifrån Johannes, det första kapitlet. Och vers 29 börjar vi på. Och dagen därpå såg Johannes Jesus komma. Och då ropade han, se, där kommer Guds lamm som tar bort alla människors synd. Han är den som jag talade om när jag sa. Snart kommer en man som fanns före mig. Han står långt över mig. Jag visste inte på förhand vem han var, men min uppgift är att döpa i vatten och göra honom känd för Israels folk. Och om vi hoppar lite grann i texten så står det så här. Nästa dag stod Johannes tillsammans med två av sina lärjungar på samma ställe när Jesus kom gående förbi. Johannes följde honom med blicken och sa, se, där är Guds lamm. Och de båda lärjungarna hörde det och de följde efter Jesus. Vi ser att Johannes hade ett fokus på att presentera Jesus. Han kunde ju noterat att han kom och inte sagt något. Men han presenterade Jesus och han sa, se Guds lamm. Och det är därför vi har gudstjänst idag, för att vi ska se Guds lamm. Det är därför vi satsar på olika evangelisation och missionsprojekt. För att människor ska få se Jesus. Att fästa sin blick, sitt fokus på honom. Och det är det vi vill göra här idag också. Vi har ju härlig musik och vi kommer få en god predikan. Men det allra viktigaste det är att vi sätter vårt fokus på Jesus. Det han vill göra. Vi ska strax be här och vi har några saker som vi ska ta med i bön och i tacksägelse. Vi har ju under veckorna som har gått här och vi har lite kvar
delat ut testamenten till hushållen i vår bygd här. Och det har tagits emot väldigt väl av de allra, allra flesta. Och de som har varit ute mycket, de vittnar om att det har varit så roligt. Att det har varit fullt av glädje. Men vi ska be att det här, det är ju ett sätt för oss att bana väg för Herren. Att det får falla i god jord. Att det här blir lästa texter i testamentet och i vittnesbörden som är med där. Och att det får beröra människor till livsförvandling. Det ska vi be. Vi har ju en transport i Rumänien. Och det har gått bra så här långt. Är väl på väg hem nu. Men alla de gåvor som vi har fått förmedla där via hjälpen. Och ner till Rumänien. Vi ska be att de får bli till rik välsignelse för människor som behöver hjälp likamligt. Men också att det får bli till andlig hjälp. Vi vet att våra medarbetare där nere, de skickar med evangeliet också när de fördelar de här gåvorna. Det ber vi för. Vi ska också be för vi har Tobias och Magnus är iväg. Och jag, det är väl fler som är med, men det är de jag vet här från vår församling i Jämtland och håller gudstjänster den här helgen. De var uppe och delade ut sådana här testamenten som vi delar ut här i somras. Och nu ska de följa upp det här med att hjälpa till med att fira gudstjänst och bjuda in sådana här som har fått sitt testamente där uppe. Och det är ju små församlingar och åldrade församlingar som behöver hjälp. Så de är jättetacksamma. Men vi tar med dig i bön också. Vi vill också be för vår mission i stort. Vi har ju Brolins i Bangkok. Vi vet att de gör satsningar inför julen för att göra Jesus känd där. Vi ber för Rydells i Tanzania lika väl som för allt det andra. Och så fick vi ett bönämne här som en av bröderna här i orkestern kom och sa till mig. De har kontakter med Ukraina och församlingarna i Ukraina ber om hjälp i förbön. Det är ju tufft med stora ryska trupper utanför gränsen och de vet inte vad som ska hända. Men vi får avsluta dem i förbön, det kan vi göra. Det tar vi med och så går vi i bön för gudstjänsten och det vi har nämnt här. Så kommer vi inför dig, Herre, och tackar dig för att vi kunde samlas här under så lyckliga omständigheter idag, Herre. Vi tackar dig för hälsan, vi tackar dig för krafter att gå hit, Herre. Tack för att vi har en tro på dig, Herre. Det är det allra förnämsta, det är det vi ska tacka allra mest för, att du kom hit ner för vår skull. Och att vi har fått dig presenterad för oss och fått ta emot dig i våra liv, Herre, till frälsning, Jesus. Och du vet att det är det som är viktigast i livet. Det som ger hopp för detta livet och för evigheten, Herre. Tack att vi får lägga oss i din hand på nytt och på nytt igen. Och vi får söka dig, Herre. Och se på dig som vi läste om. Se Guds lam, Herre. Tack att vi får komma inför dig för att vi söker dig. För att vi vill se dig idag, Jesus. Jag ber dig om din välsignelse över gudstjänsten här. Musiken som ska spelas, Herre. Och alla musikanter som är med och spelar här. Jag ber om sångerna vi ska sjunga tillsammans. Att det också får förmedla någonting ifrån dig själv, Herre. Vi vill be dig för predikan och Fredrik, Herre. Om din välsignelse. Över det han kommer att säga oss, Herre. Att det får bli någonting som vi kan bygga våra liv vidare på, Jesus. Vi ber dig så. Så ber vi dig för de här böneämnena som är nämnda inför dig, Herre. Vi vill be dig för biblarna som vi delar ut i vår bygd här, Jesus. Vi vet att de tas emot av de allra flesta, Herre. Och jag ber att de ska få bli öppnade och lästa, Jesus. Och att det ska få bli ett frö som gror i människors liv till att komma till tro på dig, Herre. Vi ber också för den inbjudan vi har lagt med till Alfa-kurs, Herre, och till våra gudstjänster i jul, Herre. Att vi ska få se några komma, Herre, som vill söka dig. Och lära känna dig lite närmare, Jesus. Vi ber dig, Herre. Vi ber dig också för transporten till Rumänien, Herre. Alla paket, alla familjer som får en liten hälsning till jul. Att det får bli en uppmuntran som ger dem kraft att orka dra vidare i livet, Jesus. I svåra förhållanden som inte alls är som vi har det, Herre. Många som lider och som saknar det de behöver allra mest, Herre. Varma kläder, mat och ett varmt hem, Jesus. Vi ber dig om din välsignelse, Herre. Och att evangeliet som också får följa det här får bära frukt, Herre, till människors förvandling, Jesus.
Vi ber för Brolins i Bangkok och det de står inför julhelgen, Herre. Välsigna det, Herre, och var med dem, Herre. Tack för vad de har fått göra det. För församling, de får bygga den i Jesus. Vi tackar dig. Och så ber vi dig också för Rydells som är i Tanzania, Jesus. För den församling där de, och det område där de är, Jesus. Att det får bli en välsignelserik jul, Herre. Och att de får vara församlingen till hjälp på ett fint sätt, Jesus. De vet att de har varit hemma här och längtat dit ner, men nu har fått åka ner igen, Jesus. Vi tackar dig att du vill välsigna deras närvaro där, Herre. Så ber vi dig för Ukraina också. Vi ber för församlingarna där. Och för varenda människa, Herre. Vi förstår att det är oro med dessa stora trupper vid gränsen, Herre. Man vet inte vad som kommer att hända. Och jag ber dig, Herre. Vi ber dig att du ska näpsa det här, Jesus. Att det inte får bli något krig. Ingen invasion, Herre. Utan att Ukraina får ha sin frihet, Jesus. Och vi ber för församlingen där. Precis som vi läste i den här profetian. Att du befriar dem så att de får tjäna dig utan rädsla, Herre. Vi ber dig så. Jag ber dig om styrka. Jag ber dig om kraft, Herre. Att de får känna din närvaro i din svår situation, Jesus. Det ber vi dig om. Tack att du välsignar oss, Jesus. Och jag ber för den här gudstjänsten i fortsättningen. Tack att du är med oss, Herre. Tack att du hör vår bön. Amen. Nu ska vi sjunga tillsammans i en sång. Ett litet barn av Davids hus ska göra vinternatten ljus. Och när vi har sjungit den sången så går glädjelandet ner till sin fest. Och vi andra vill lyssna till Vetterbrass som kommer att spela för oss. Och under det att Vetterbrass spelar så gör vi också en insamling. Swish-numret kommer att komma upp här. Och jag tackar redan nu för vad du vill ge till församlingen.
Då ska vi sjunga tillsammans igen i Bered en väg för Herren. Versarna 1, 3 och 4 sjunger vi. Och det är ju en sån här i gamla svenska psalmböcker, så var det en stjärna vid den här, vill jag minnas. Och då står man upp och sjunger, och det tycker jag vi kan göra idag. Thank you.
Vi spelade under insamlingen här, tror jag ni hörde att det var en marsch. Och den heter To Celebrate His Birth, att fira hans födelse. Och där finns en liten, naturligtvis finns det text i det där, och en liten fras i den är det långt till Betlehem? Skulle kunna tänka mig att det var de vise männen som frågade det, som hade varit på väg länge, och då är frågan, är det långt kvar? Nu ska vi då spela. Jag måste ta och titta lite här. Jo, det är en musikstil som inte är sådär väldigt vanlig i kyrkorna. Ragtime. Och den heter Yuletide Rag och handlar naturligtvis om julglädjen. Vad jag vet så finns det ingen svensk text till carol som heter Deck the Halls. Men i engelskspråkiga världen är den oerhört populär veckorna före jul. Nu ska vi göra vårt bästa för att få till lite ragtime av det här också. Thank you.
Så roligt att få vara här idag och fira andra advent tillsammans. Tack Vetterbrass för sången och musiken och sjunget har vi gjort tillsammans. Så gott att få vara här. Det var, vi är tacksam. Tobias, er pastor här, han är ju i vår kyrka i Kaxholmen. Så det är fint att vi kan göra de här utbytena, predikstolsbyte eller vad vi kallar det för. Det är det idag. Så en del här kommer ju från vår församling dit. Trodde du skulle släppa undan mig, men det slappt inte. Välkommen ni som är med på skärmen också. Roligt. Det är ju en härlig tid det här. Adventstid, ankomst som det betyder. Att Gud kommer. Vi väntar på julen och vi firar också och väntar. Och påminner oss om att han en gång ska komma tillbaka. Men att han också ständigt gång på gång vill komma till oss personligen, var och en. Ah, Gud vill komma till dig. Varje dag står han på hjärtats dörr och knackar. Och vi sjunger dig någon här. Öppna upp våra hjärtan. Vi ska be en bön innan jag predikar här. Och lägga den här stunden i Guds händer. För han vill tala till dig. Tack himmelske far. Tack för denna frälsning som du har berättat åt oss. Tack för du har sänt din egen älskade son till vår jord. Tack för denna adventstid. Tack för du kommer till oss, Herre. Välkommen. Tack helige ande. Fyll den här platsen. Fyll det här rummet. Fyll våra inre rum. Vi älskar dig. Vi tackar dig för den nåd som du har visat oss. Amen. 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 Ja, det är underbart. Jag tänkte det med. Idag kan det spåra ur här, känner jag. För jag har hört så mycket roligt här. Det är alltid roligt att komma till Ölmstad. När jag åker dalen igenom så kommer massa minnen och allting. Och nu hörde jag att det var lite smolk i bägaren här förra söndagen på advent. De där torra lussebullarna. Och jag hörde att de kom från Kaxholmen. Så jag kommer inte hem med strid, jag kommer i frid. Så ser jag om vi kan få någon lösning kanske till nästa år. Vi beställer våra lussebullar med, för jag tror det var ganska torra att vara med ifrån er. Jag hörde väl. Och det finns några kvar här, så ni och testar dem sen efter. Jag tyckte det var så roligt, vi pratade om lussebullar här innan. Men tänk, det behöver, och omständigheterna behöver inte betyda att friden störs. En liten omständighet. Men friden den kommer inifrån. Att vi har välkomnat Jesus Kristus. Att han lever med sitt liv inom oss. Och han kommer till dig som sagt gång på gång. Och en människa, en kvinna, en liten flicka som fick besök i dessa tider. Eller i dessa tider, det var länge sedan. Men i Lukas kapitel 1, det är Maria. Hon får besök av ängeln Gabriel. Jag tror det var Gabriel. Jo, det var Gabriel, det stämmer det. Han kom till en jungfru i staden Nasaret. Och vet du vad han hälsar med? Gläd dig, du högt benådade. Du har funnit nåd. Du är högt benådad. Och det kan jag tala om för dig idag. Men det finns nåd, vänner. Du är högt benådad. Med den hälsningen kommer ängeln till Maria. Och hon blir ju livrädd. Och vem skulle inte bli det? Kära vänner, om det klev in en ängel hemma hos mig. Då hade jag också undrat, vad är det här? Hon undrade vad det skulle betyda, läser vi texten. Men ängeln sa, var inte rädd, frukta inte. Ja, du har funnit nåd hos Gud. Och så kommer med detta märkliga budskap. Du ska bli havande och föda en son. Den högste son. Den enda fråga egentligen Maria har, hon blir rädd, det är, men hur ska detta ske? Hur ska det ske? Och så förklarar ängeln att den heliga ande ska komma över, den högstes kraft ska vila över dig och därför ska också barnet kallas heligt och Guds son. Och så berättar hon att hennes släkting Elisabet också är gravid och i sjätte månaden, hon som man har sagt är ofruktsam. Men när Maria hörde, okej, är det så här det ska gå till, så säger hon, se, jag är Herrens tjänarinna. Må det ske med mig så som du har sagt.
Och det här, de här, varje juletid så kommer de här orden till. Här har vi dem också. Kommer du inte ihåg någonting ifrån idag vad jag säger, så är det det här. Licensen, så är det som är frågan. Det är Marias svar, Marias inställning. Jag är Herrens tjänarinna. Må det ske med mig så som du har sagt. Vilken inställning. Hon levde i tjänst för Gud. Hon hade lämnat över sitt liv till Gud. Och här kom ängeln med detta budskapet och hennes respons. Hon har bara en fråga. Hur ska det gå till? Okej, okay, det här låter stort, men jag är Herrens tjänarinna. Må det ske. Om vi läser i Romarbrevet, nu har jag inte med det så nu får ni titta på det här bibelordet hela gången idag. Men i Romarbrevet kapitel 12 så läser vi om den andliga gudstjänsten. Och i kapitlet innan så har Paulus talat om denna förunderliga nåd. Han har lagt ut texten om den. Denna förunderliga nåd som Maria fick men som du och jag har fått i Jesus Kristus. Och sen så säger han så här i Romarbrevet 12 och 1. Så förmanar jag nu er bröder vid Guds barmhärtighet. Tänk att han förmanar oss vid Guds barmhärtighet. Det är en bra plats att bli förmanad vid. Då behöver man inte vara så rädd och orolig för att få bli förmanad vid Guds nåd, vid Guds barmhärtighet. Han behöver ju ta tag i oss ibland. Jag glömmer ju aldrig när jag hade slått sönder äggalådan hemma i Berghem och far fick suga tag mig i nacken, för det var en gammal klenod från 1800-talet. Man behövde ju sträckas upp ibland. Och det var ju inte alltid så roligt, för jag höll ju det hemligt ganska länge att det var jag som hade slått sönder den med en stake. Det var ju gammalt fnösket vi i den, och den var rolig att slå i, det fliser. Men vi behöver de där förmaningarna ibland. För att hålla oss på vägen, för att få vara beredda i hjärtat, va? Men när Gud kommer med förmaning, då gör han det i nåd och barmhärtighet. Precis som Paulus är inne på. Jag förmanar er vid Guds barmhärtighet. Och han har talat ett helt kapitel inom den förunderliga nåden vi har fått i Jesus Kristus. Och så säger han vidare att jag förmanar er vid Guds barmhärtighet att frambära era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud. Er andliga gudstjänst. Att frambära er själva som levande och helig offer. Anpassa er inte efter den här världen, utan låt er förvandlas genom sinnets förnyelse så ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och som behagar honom. Du vet, Maria, hon hade framburit sitt liv som ett levande och heligt offer. Det var inte en slump, tror jag, att ängeln kom till just henne. För hon levde böjt, va? Hon hade böjt knä, va? Hon hade gjort så här som man gör i strid. Jag fick en nästuk här. Va? Hon levde ett sånt här liv. Hon hade kapitulerat. Vit flagg, jag ger mig. Jag förstår inte allt här, men jag har böjt mig för dig. Det är din vilja som jag vill ska ske i mig och genom mitt liv. Hon undrade lite, ja, hur ska det gå till? Men okej, du vet, jag är Herrens tjänarinna. Du vet, hon hade hissat den här flaggan för länge sedan i sitt liv. Så var det en ängel kom med bud om, vad än han kallade henne, så var hon redo. Hon var på platsen där man är redo. Kapitulerat inför honom. Överlämnat sig helt till Gud. Hon var ett levande och heligt offer. Jag vill också läsa ifrån Filipperbrevet, som det står talat om Jesus Kristus, hur han ödmjukade sig och blev lydig. Alltså, han kom ju för att göra Faderns vilja. Och han blev frestad där han var i ett semare där, och han brottades, men så sa han det, ske inte min vilja utan ske din. Och nu hittar jag inte Filipperbrevet. Det är alltid Filipperbrevet som försvinner i min bibel. Jag förstår inte detta. Det är som en klabb där. Så jag ska, nu hittade jag. Nej, men då.
fastän han var till i Guds gestalt, så räknade han inte tillvaron som Gud så som segerbyte. Vet vad som förra söndagen, han kunde ju kommit där på åsnan, det var ju ödmjukhet och alla hyllade honom och han kunde ju solat sig liksom och slått sig för bröstet, ja här kommer jag. Nej, han kommer ödmjuk och det står att han brister i gråt, och han brister i gråt för att han ser vilsenheten, hans hjärta går ut för han vill att så många som möjligt ska finna friden i honom. Nu höll det på att bli förra veckans predikan, men nu läser vi vidare. Utan han utgav sig själv genom att anta en tjänares gestalt. Maria hade antagit den gestalten också. Han antog en tjänares gestalt och han blev människa. Han som till det yttre var som en människa ödmjukade sig och blev lydig. Ända till döden, döden på korset. Och sen läser vi vidare. Därför har också Gud upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla andra namn. För att i Jesu namn alla folk, eller alla knän ska böja sig i himlen och på jorden. Och alla tunga bekänna Gud Fadern till ära att Jesus Kristus är Herre. Alltså här är Jesu väg från ödmjukelse till upphöjelse. Och vi är ju inne i denna fantastiska tid när vi firar det här att han kom i ödmjukhet. Och jag gillar det här. Från himlen bragte frälsaren oss friden. För oss han nedsteg i sin stilla grav. Folk, fall nu neder och hälsa glatt din frihet. Folk, fall nu neder. Det skulle vara titeln egentligen på min predikan. För det är det Maria har gjort. Hon har kapitulerat. Och det är det som min predikan handlar om idag. Att kapitulera. Att inte vänta till den där gången vi läste om här då alla knän ska böja sig. Utan vi böjer oss nu. Herre, välkommen i mitt liv. Allt är trasiga som det är kanske. Allt en brist är. Men välkommen här, jag kapitulerar. Det är vår gudstjänst att frambära oss själva gång på gång som levande offer. Här är jag. Må det ske med mig så som du har sagt, så som du vill. Att leva med flaggan, förstår ni, i topp va? Alltså från himlen bragte frälsaren oss friden. Att den ska vi klämma i på julafton så vi spricker i sjön. Jag tror det hörs till Ölmstad då. Nej, men detta under friden, det är inget vi pyntar fram. En del pyntar jag pyntar med, men det kvittar ju hur man gör. Du kan inte få julefrid på det sättet. Du behöver välkomna Jesus Kristus. Han som vill komma till dig, han som vill träda in med allt det han är. Han kommer inte med strid till dig. Han kommer med frid. Det är därför vi kan vara så glada. Det var därför jag är så glad när jag åkte genom Ölmstad. Eller ja, Ölmstad också. Jag menar när jag kom genom Dölj. Ja, jag var ännu glad när jag kom. Förlåt, jag höll på att bli fel här. Jag har kastat ut mig. Men denna frälsning, det är det vi gör i adventstid. Vi glädjer oss gång på gång. Varje söndag, egentligen behöver vi göra det varje dag. Han som kommer med frid. Du kan ta den stunden på morgonen. Sätt din favoritfotöljen eller gå ner på knä. Han vill komma till dig. Han vill leda dig i frid. Och frid är inte frånvaro från problem eller jobbiga omständigheter. Nej, det kommer du få mer av. Och det var inte roligt. Jo, men så är det. Det är ju ingen hemlighet. Men du kan ha frid mitt i stormen. Friden, den kommer inifrån. Genom att vi har blivit försonade med Gud. Då kan du ha frid mitt i dödsskuggans dal. När bekymren står på kö och utmaningarna. Men du är förankrad i hamnen. Du är förankrad hos honom. Kom till mig med alla era önskningar. Be mig om hjälp, säger Filipperbrevet vidare. Då ska Guds frid som övergår allt förstånd bevara era tankar och ert hjärta i Jesus Kristus.
Hjälpen är bön. Kan du, jag sa det förra söndagen, kan du oroa dig, då kan du be. Ni som är redigt bra på att oroa, vad är ni? Ni är rediga bedjare egentligen. För du vet, det är när du lägger det till Herren gång på gång som löftet säger, då ska Guds frid. Det är inte att han löser allt. Det får vi ha i frågetecken. Jag har ju så många frågetecken, så en gång så blir det ju en, tänk vad många frågetecken ska räknas ut, rätas ut en gång. Jag satt i ett alfasamtal i veckan och sa, då kommer vi upp, då slänger vi den alfaloggan, för då är det ett utropstecken. Men än så länge, då går vi med lite frågetecken. Men friden är inte beroende på det. Utan friden, den kommer av att, som det här löftet säger, jag bara kommer varje år. Herre, nu får jag komma med det igen. Och du vet, vi plockar ju tillbaka saker. Jag gör ju det. Nu är jag där och tänker i det där och jobbar med det där och försöker få till det. Det är klart att vi ska göra vår del och han gör sin del. Det är en annan predikan. Men det här överlämnandet, Herre, jag lägger det till dig nu. För jag orkar inte. Du kanske finns här idag och känner jag orkar inte. Tryck inte på om några borden och måste här i norr. Jag orkar inte mer nu. Jag är dålig som jag är. Kanske någon känner. Och det är ju sant. Vi är redan stolpskott allihopa. Det säger jag. Jag är det största. Och ändå det satt han som pastor. Men det är nog bara för att visa på Guds nåd. Nej men då, vi är beroende. Det är därför vi kan vara glada. Inte för att vi är så förträffliga. Utan för han var det. Och han valde i lydnad gå ner allra djupast, djupare än någon av oss har varit. För att lyfta oss upp igen. För att befria. För att hjälpa. Och nu får vi bara genom enkel tro gång på gång komma till honom. Och han säger inte, är det du igen din trög? Nej, han står varje dag, varje söndag med sin öppna famn. Kom till mig. Kom till mig alla ni som bär på tunga bördor. Ni som sliter och arbetar. Kom, mitt ok är milt. Min börda är lätt. Jag vill ge dig frid. Lägg din oro i min hand. Jag har omsorg om er, det säger Petrus i sitt brev. Han har omsorg om er. Vi har alldeles för bra julbudskap. Så är det, vi har inte fattat redigt själva än. Ja, inte jag, jag fattar det mer och mer ju åren går. Och ju mer bröt jag är med om, ju bättre blir det. Nej men det håller menar jag. Det håller. En del tänker att nej men kära vänner, det håller. Jo, det höll. Jag kan inte gå igenom, men jag vet att vi kan inte alla våra berättelser. Och jag vet att en del av er har gått igenom saker och går igenom saker. Så en förnypa sig hamn, ska man verkligen behöva gå igenom det. Men jag vet också att mitt i de passagerna det är som mörkast, då är han där. Då är han där. Om vi bara låter det du möter föra dig närmare Gud, inte föra dig ifrån honom. Han säger välkommen med alla dina frågor, välkommen med alla dina tvivel, välkommen med allt. Men bara kom. Han struntar var du kommer, men bara du kommer. Du får ta med dig allt. Det är inte att piffa till sig och pynta upp sig. Nej, det är att komma som man är. Han vill möta dig bakom alla fasader. Han vill möta dig som den du verkligen är. Den du är när ingen annan ser dig. Som Thomas Sjövdin skrev om kanske det var. Nej, det vet jag inte. Vi tar alla citat med en nypa salt för det vet inte om det stämmer. Du får googla hela eftermiddagen och den här och kolla i skriften med då. Det är ju det som är det viktiga. Ja, men det är ju det som är det fina. Du behöver ju inte putsa till dig. Han kommer till dig. Han kom till Maria mitt där i vardagssysslan kanske. Då kom han och han sänt en ängel. Och hon var redo. Och det är mitt budskap idag. Än en gång. Eller för första gången. Överlämna din väg, ditt liv i hans hand. Hissa vit flagg. Herre, led mig. Jag kapitulerar. Hans förunderliga nåd. Du vet, livet handlar inte om dig och mig. Det handlar om honom.
Du vet, när vi, ju förr vi inser att det handlar om Gud och inte handlar om oss, ju bättre är det. Ju tidigare i livet du kan inse det, ju bättre blir det. Det handlar om honom. Där är din glädje. Det är bara i din vilja som min frihet är. Det är bara i din vilja som min frihet är. Allt jag har av drömmar, allt jag vill, jag överlämnar nu och lägger i din hand. Det var Bengt Johansson det. Det kollade jag upp igår. Nej, men då, det är en sån sanning. I hans vilja. Hur kan det vara? Jo, det så är det. I hans vilja där finns friheten. Där är du fri. Ja, men allting och så följer allting så gör. Det utgår Bibeln. Gud, han inbjuder till en relation. Inte en religion. Inte först massa krav och måsten. Det är en relation. Han vill lära dig och mig att be för att han vill ha en relation. Vi vandrar tillsammans. Han vill leda dig, står det. Och vi läste ju det i inledningen, ett av mina favoritversar, läste du. Zakarias profetia. En soluppgång från höjden ska besöka oss. Och vad stod det? Nej, nu håller jag på att citera fel. Jag måste läsa det. Det måste man läsa varje jul, det ordet med. Kära vänner, det tar vi här nu. En sol, jag är rädd att jag citerar fel. För vår Guds innerliga kärleks skull, i kraft av den. Titta här i kärleken och grund och barmhärtigheten och nåden. Alltså på grund av Guds innerliga kärleks skull, så ska i kraft av den ska en soluppgång från höjden besöka oss. Det är Jesus Kristus här. För att ljus ska skina över dem som sitter i mörker och dödsskugga. Och han ska styra våra fötter in på fridens väg. Alltså han vill ha en relation. Han vill vandra sida vid sida med dig på fridens väg. Det är där vi utgår ifrån. Jag vet att friden, den kan försvinna så här snabbt. Den försvinner hela tiden. Det är därför du och jag ofta behöver komma. Du kan inte sätta mig här, så då börjar jag knä istället. Det är efter vi behöver ofta komma i den här positionen. Där vi överlämnar allt. Där vi säger, Herre, bär mig. Ibland orkar man ju bara säga det. Bär mig, Herre. Även denna dag. För du vet, det finns ju de passagerna i livet. När man inte orkar gå för egen maskin. Men du vet, om du överlämnar dig, då bär han dig. Då är det de där fotspåren i sanden som jag har sett en del tavel finns. Bär mig, Herre, idag. Det finns en ny sång på den, men den vågar inte sjunga, för den kan inte melodin på. Men det hörde jag, en väldigt bra ny sång. Han sjunger så, bär mig. Underbart. Det kanske är din bön. Det kanske är det enda du behöver be. Det är hjärtat. Han vill ha en hjärtats relation. Han kommer med försoning och frid. Han kommer inte med strid. Vet om det. Och sen får vi utifrån den relationen och den friden som han ger, det ljus som han har tänt i våra hjärtan, så får vi vara med och ge det vidare. Saliga är de som skapar frid, säger Matteus 5. De ska kallas Guds barn. Du är en fridsbärare. Du står i försoningens tjänst, som andra Korintherbrevet säger. Du är en ljuständare, du tänder hopp. Ni har ju delat ut den här hoppbibeln. Nu har ju snart hela bygden fått, det är fantastiskt. Och vi ber att många ska få läsa och förstå detta hopp. Som oavsett hur det ser ut just nu, så kan ändå ett ljus få tändas på insidan och du kan få frid. Mitt i stormen. Förankra dig vid hans sida. Ankra upp. Jag känner att jag kan hålla på för länge idag. Nu ska vi be. Kära vänner. Men du vet om att Jesus Kristus, han älskar dig så högt och så innerligt. Och han vill föra dig och mig ner till den här positionen där vi bara överlämnar allt. Må det ske med mig så som du har sagt.
Det är det enda verkligt levande sättet att leva. Det är när vi fullt överlåtna till hans vilja. För där finner vi mening. Där flödar kraften som mest. Glädjen och livet. Ja, det är bara i din vilja som min frihet är. Herre, vi ber. Himmelske far, tack för denna frid som du bragte. Kom med himmelen till oss med. Tack för denna juletid. Vi sträcker oss till dig och vi hyllar dig och tackar dig. Tack för löftet om försoning. Tack för rening i Jesu blod. Om våra synder så är blodröda så kan de bli snövita, Herre. Ty om vi bekänner våra synder så är du trofast och rättfärdig så att du förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Tack för det löftet. Vi träder inför dig, du levande Gud. Du vet vad vi bär på. Du vet situationer, Herre, som är tuffa. Vi överlämnar först och främst oss själva till din väg. Och sen överlämnar allt det vi bär på. Denna stund så ser du den som bär på, vad den är, Herre. Tack. Om du finns här idag så du bara känner, be för mig. Kan du nu när vi ber här, räck din hand så vill jag be för dig. Du kanske vill överlämna någonting till Herren. Så räck din hand precis nu så vill jag ta med dig en bön. Amen. Amen. Gud ser dig, han ser din väg, han ser det du bär på. Herre, vi är inför dig. Och du som är hemma där vet om det, att i den stunden här just nu, Gud är hos dig med. Du kan lämna det du bär på till honom. Herre, vi är inför dig. Jag ber om hjälp i de situationer där det behövs hjälp. Jag ber om vishet där det behövs vishet. Jag ber om vägledning där det behövs vägledning. Jag ber om hälsa och läkedom där det är sjukt. Där ångest nu råder, där förtvivlan nu råder. Där man inte ser någon utväg. Jag ber, kom med dina läkande kraft, Herre. Över de situationerna just nu, Herre. Cancersjukdom i Jesu namn. Vi ber att du befriar från det och hjälper från det, Herre. Jag ber att där sorgen nu råder, Herre, ska bli glädje. För du hjälper. Herre, jag ber att du kommer, Herre, med allt det du är. Lär oss, Herre. Vi vill leva liv som Maria. Vi är Herrens tjänare och tjänarinnor. Må det ske med oss så som du vill. Så som du har sagt. Herre, tack för att du omsorg om oss var och en. Tack för att vi varje dag får komma till dig. I Jesu namn. Halleluja. Har du inte överlämnat det till Jesus Kristus och sagt ja till hans frälsning så kan du göra det den stunden också. Han ser dig precis där du sitter, där du är. Om du så är hemma eller här kan du bara säga i ditt hjärta, Jesus, jag lämnar mig till dig. Nu hissar jag vit flagg i mitt liv. Tack för du frälser. Det är därför han kom. Han kom för att uppsöka och rädda det som var förlorat. Han kom för att rädda dig och mig. Halleluja. Amen, amen, amen. Amen. Är det så att du skulle vilja ha personlig förbön så vill jag uppmuntra dig. Jag och någon till, vi sitter där. Så när Vetterbra spelar här fortsättning så kan vi vara kvar och vi tar gärna tillfället och få personlig förbön. Gud välsigne er. Nu lyssnar vi. Tack Martin, och vi ska sjunga tillsammans i Gå Sion din konung att möta. Martin är där ute. Fredrik Martinsson, ja förlåt. Det kan bli fel. Fredrik. Men han är där ute, och vill du ha förbön och hjälp i bön så kan du gå till honom nu eller senare eller till någon annan som du känner att du kan samtala med. Vi sjunger Gå Sion din konung att möta, och sen ska jag ta lite information om vad som händer i veckan och sin avsluta Vetterbras den här gudstjänsten.
Ja, under veckan som kommer så har vi på tisdag kväll här bön och lovsång i vanlig tid klockan 19. Och då är du välkommen till en stund i stillhet och tillbedjan. Fredag och lördag så är det ju Day of Power. Och det är ett arrangemang som vi har här tillsammans med Pingst i Kaxholmen och To All Mission, Tobias Almhild och Ingemar Helmer kommer att vara där. Och det är samling på fredag klockan 19. Det är samling 16 och 19 på lördag. Och det vill vi, man ha anmälan till, så anmäl dig till Tobias eller till Magnus Nord eller någon. Så de vet hur många som kommer där. Det ska vara lite servering. Och sen på söndag 10.00 så har vi gudstjänst här och då är Ingemar Helmer här i vår församling och predikar. Välkomna till det här gudstjänsterna. Och bed för gudstjänsterna. Så vill jag rikta ett tack till er i Vätterbrass för att ni kom hit. Det har ju varit en tradition som blev bruten på grund av den här pandemin förra året. Och när jag ser tillbaka på det här, ni har ju varit här sen Tobias kom hit tror jag varje gång utan då, så har jag varit uppsatt att leda alla de här gudstjänsterna, men utan någon märklig anledning. Men och det var också så de tre första, jag minns lite här nu, så skulle Ebbe predika. Han predikade ett par gånger. Och då sa den tredje gången som det var så här, jag skulle leda möte Ebbe predika, så sa jag att nej, nu får vi ändra på något här, för de tror väl att det bara är han och jag här. Men, och jag tror det blir någon ändring då, men nu fick jag leda det här igen. Men ni har glatt mig och många, jag tror oss allihop, med er musik. Tack för att ni ville komma hit och spela och ni är välkomna igen. Kanske till advent nästa år eller? Om vi skulle få höra er spela något annat än advents- och julmusik en gång med. Jag tänkte jag skulle sagt det här i början också. Om jag får ta lite en minut till. Det står i psalm 33:3. Och om vi läser ur 1917 års översättning. Och jag tycker vi har fått göra det. Både ni och vi. Det står så här. Sjung honom en ny sång. Spel och spela skönt med jubelklang. Tack ska ni ha. Och fortsätt att spela med jubelklang. Och då är vi inne på att då minns vi vad Tobias predikade förra söndagen. Då predikade han om att jubla utav glädje. Och han ville ju då att så fort han sa ordet jubla så skulle vi göra det här i bänken. Och jag tror inte det missade någon gång, utan det var någon som reagerade när han sa jubla. Glöm inte att jubla över din frälsning. Det var lite om det. Tack Birgitta som spelade och Fredrik, tack för predikan. Och tack till alla er övriga som har hjälpt till för att det skulle vara möjligt på olika sätt. Och ni som har varit här, välkomna tillbaks. Nu ska Vätterbrass få avsluta den här gudstjänsten här och efter gudstjänsten så går vi ner och fikar och vi bjuder våra gäster på fika. Det brukar vi göra. Och vi andra får betala. Efter vi har fikat en stund så blir det också en kort församlings. Nej. Paul säger att vi tar inte det. Vi tar det nästa söndag. Men välkommen till fika. Medan musikanterna kommer till rätta, hittar förhoppningsvis rätt noter, så ska jag presentera det nästa vi ska spela. Allt vi har spelat innan är skrivet av engelsmän. Dock inte det här. Det finns en sångare, jag tror han är amerikan, som heter Mel Tormé. Och sen vet nog alla vem Robert Wells är.
De har skrivit någonting som heter The Christmas Song. Och då ska vi försöka spela ett arr på den. Och slutstrofen i det här. Och då erbjuder jag er en enkel fras. Till barn ifrån 1 till 92. Allt det här har sagt så många gånger på så många olika sätt. Men vi önskar er alla en god jul. Thank you.
Om det är så att ni står ut med ett stycke till så... Det var tur det, för de hade absolut velat spela det ändå. Så har vi fått tag på ett rätt kul stycke som har två mycket, mycket välkända sånger. Och det ena har med lite det här som vi hörde i predikan om jubel. Joy to the World tror jag alla känner till. Och sen har Händel skrivit någonting som heter Messias, och där finns det Halleluja-kören. Båda de här kommer ni, tror jag, känna igen i det här stycket. Och med det så tackar vi för oss och att vi fick vara med här idag. Thank you.